Salomon Oslos, og til dag med høy lights, da at munnen hånden av Gulland Lodi. Måsa melde mot assistent Jon Egil, og munnen kom bitch så jo eikt. Ja, tjokk holder mui, ja, og at jo holder mui melde jo eikt. Ele, ele, ele. Ja, hvis du da lærte den, yes. Ele, ele, ele. Ele, ele, ole. Det er så jeg ville. Ele, ele, ele. No Jon Egil, takk alle tjuan tuok tuossa joik, no at du aloin naua kaitju hierai melde. Mun vaan väkit. Hui saa mä ei kare jäjä. Bukstavli talt, puo holm per vuh. Jauke. Hei ole lo, hei ole lo, hei ole lo, hei lo. But he find Peter. You bring the spirit in the sky, and when the birds are flying, hey, ole, lo, lo, hey, ole, lo, lo. I can't hear. Hey, ole, lo, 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 okay. He find that. Hey, ole, lo, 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 lo. That lies between you and God. Hey, ole, lo, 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 lo. Vad syns vi om Jönkeen? Okej, hon hatar din reject, jo. Och så måste hälta lite värre nu. Okej, hej tjena Dertin. Man står och jojker här, vad syns du om det? Det kan man få göra för mig. Ja, liker du jojk? Ja, det är grejt. Vad syns vi om jojkinga här idag? Så vi är nog svinkt. What do you think about the jojk? Vad är det? He's a joiking, like so. Lulu, lulu, lulu. We don't know. We speak French. Ah, si, si, si. Bonjour. Hey, lulu, lulu. Hello, the vibe. You bring me spirit in the sky. Välkommen till den joikingkonserten. Vi har tre låter på repertoaret. What song can you do? Det är bara stillhetsperson. Icke nå. Ursäkta. Ok. Altså, selte litt bare nå. Ok. Jeg må si her, jeg vet ikke, ass. Kanskje det er alle årene. Da. Han her luringen, han står jo og joiker her. Hva synes du om det? Det er veldig fint. Men høres det kjent ut, den... Kunne du ha tenkt deg å... Med han? Aldri vært. Ikke det. Nei. Beklager det, ass. Ja, det blir hur vettis. Jon Egil, det har hört ett faktiskt i verk som man har här satt sig. Kanske det kan något än. Jag är i gang. Vång! Slå, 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 slå. Du sitter etan, det är Gånas Harald. Hur köps jag inte? Det har gärna lanserat Sami Grand Prix. Njälja gärde, jag är i gang och jag Kuefti kertoo laulun nuo siis. Sus aips kongi luodit. Kalla. Tri yli. Täppä alla herrei luhta. Koonaa sai ja. Pienikin laulu. Alla herrei luhta. Häätte saatte maani mölde. Hela gulla samkella alla herra gettar han youtubas toppela jo junkas video mi almoha video jäke bako toppe gulla samkella. Vad är rola? Har du bara svart dig? Så himmanen nu bor i stopp slått olkobel båta konaspelva här. Nulkstörs liv är kemi nolkos. Mot att saugiletka att det där besättala låti. Ja att olma här i höjk tappe. Ja kos. Ja med är Jon Egil. Från Frogner Park. Från Frogner Park. Ja vänta. Hej. Hei olo illanko hei alleluilla. Hei oilo ilo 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 ilo.
Heel no. Jonna! Jonna la mä jäätte. Täällä on just, että happy man sees. Hui! Frognet podcast is you I got it. Tough crowd. No hyvä näkin tuon ajan päälle, eikä tuli halki hyvä. Tappela vähän väänistä holmusta. Tuli samoin luo Lappu Lappalis. Nyt ajan tämän mennyt. No joo. I see the spirit in the sky and the birds are flying. Hey ole loi lo. Olen hyvä. Mitä filmi tekee? Hui häys musiikkivideo. You see the spirit in the sky. Ele lele. And the birds are flying. Tällä se on, Tappi. Ja. Det är ju den nationella jojkedagen idag. Vad syns du om jojkingen till Jon? Att höra på. Jag liker också jojkligt. Så bra. Tack. Jag vi kan ta en så liten enkel jojk. Vi kan ta den där goda gamla. Hej, Så bra. Det var egentligen bara tull att det är jojkedag idag, men vi liker att jojke, vi är samer. Ja, det är väldigt fint att höra på, det är nästan som meditation det där. Då jojkes vi vidare! Hej, jo! Hallå! I'm from the Netherlands. Oh, Netherlands! Today is the national jojking day. Jojking day? Yeah, not joking, jojking, like... Hej, jo, lolo. What do you think about the jojking he's doing over there? Well, it sounds happy and joyful. Do you like it? Yeah, of course. Do you want to try it? No. maybe. Yeah, that's good. Hey, ole, loile, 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 lo. Hey, ole, loile, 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 lo. Very nice. Do you want a prize? Thanks. And in our language we say kiitos. Kiitos. Yes, kiitos. That's yeah. Thank you very much. Ja horrolek hatte. Man att kan älske hur. Man att lä gere med horomot. Ja. Travel in my Jake. Mut man att voi bueno. Mut Jake är så. Då hittar man inte lau Jake som Jake i sosielun. Ja kalla du att mun daudin da sielulle Jake men tammutskarset. Jag vet ska han haft dig. Väl join med vokal. Men ja, det är ju jag. Nej ja. Paljon nej, glada så tar ju. Helela, vad mamma är alla där kär. Jag gick kioska, så jag gick till att ha mikrofonen. Hallå, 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 hallå. Ja, okej. Gärna låter. Okej. Hej, hallå, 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 hallå. Du har mina randoms. Ja, jag kan börna med en knöte. Ja. Han har mig plats för mina bitpons. Du är älskar. Nån har vi alla, och inte alla eller? Nån har mig påsken i datjön. Nån har mig spåten där ikka. Vem var den? Bojongstorge. Nu att det där ställa många mors väl och så att jag är negelis. Stappar kan och mors väl ikka. Alla jag kan mån verken. Alla mån vajbampena. Mun jakkan täällä vättis, mutta musta lähe vähä tuiva. Remanal! Okei, okay, okta okay, kuekitte kolma. Hei ole loille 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 lua. Vad syns du om joikinga?
Nei, din er til meg da, ja. Her bort på ekte. Du-di-di-di-di-di-di. Hindest. Mutta det er meg som er gass, man går ikke jo nek i nava, jo ikke. Hva synes du om joikinga her? Jeg må dra på litt. Ja, må dra på litt så vi hører med. Ja. Hei, ole, loile, lo, lo, loile, loa. Hei, ole, loile, lo, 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 loile, loa. Det er det sveit jeg lette på et stå til, Jon Egil. Det er ikke bare vei faen mot bitchen den jeg kan. Han kan hjem på faen mot bitchen. Det har jeg en volym, og måtte man aldri nødt til å nyte her litt, eller? Ja, man blir vei hjem på faen mot det. Hei, ole, loile, lo, lo, lo. I dag er det jo den nasjonale joikedagen, så vi prøver å gjøre det litt mer synlig her i hovedstaden. Ganske synlig, men det var nesten ingen folk her. Så de må dra nordpå siden det er vinterferie. Er det vinterferie? Vi har bommet helt. Det er jo... I see the spirit tak, tak. In the sky. And the birds are flying. Hey, ole, lo, lo, la, hey, bli med och ta en jojk. Idag är det... Ja, kom igen. Kom och ta en jojk. Bli med. Hej, ole, lo, la. Hej, ole, lo, la. Hej, ole, lo, lo, la. Hej, ole, lo, lo, la. Hej, ole, lo, la. Hej, ole, lo, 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 la. Och kan vi bara få en bitteliten hej, ole, lo, lo? Kom igen. Kom igen. Jo, kom. Yes! Ska vi ta den där? Hej, ole. Lolle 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 loa, hey lolle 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 loa, hey lolle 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 loa, hey lolle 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 loa. Tusen hjertelig takk, det her var helt fantastisk. Hey lolle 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 loa. Bli med her så får dere en liten premie enda. Vær så god, den er til dere. Så nå prøver vi å joike litt her i hovedstaden. For det, jeg synes det er litt for lite joik her. Det er litt for lite joik. Så måtte dette her å få møte litt joik i hovedstaden. Det der er jo en liten joik. Ja. Ha en kjempefin dag. Også som vi sier på samisk, geito. Men nå, Emma. Gå til Oslo. Check. Meidal. Bergen, here we come. Hey, ole, loile, loile, loile. Nej, måste få det väl till. Kom, Bergen tango. Kom, ole, loile, loile, loile.